tell me, did you fall for a shooting star? One without a permanent scar. And did you miss me while you were looking for yourself out there? God morgon mina vänner och välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredagen den 21. Vilket betyder att det är vår sista dag här i Kalador. Och sen imorgon så åker vi vidare till Palma. Ja, nu sitter vi och chillar lite vid poolen. Ska gå och lägga oss i våra solstolar alldeles strax. Vi har precis käkat frukost och vid, vad är klockan? Typ 10:15. Så att vi har några soltimmar nu på dagen. Och sen typ vid 2:30 ska vi förhoppningsvis åka ut och snorkla. Men det verkar typ som att det är fullt på den båten som vi hade tänkt åka med. Så att vi får se om det är någon som avbokar. Annars blir det tyvärr ingenting. Men det hade varit jättekul i alla fall. Så att vi får se. Förhoppningsvis så ska vi ut och snorkla i eftermiddag. Here comes the sun. Here comes the sun. And I say it's alright. Darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun. And I say, it's alright. The smiles return into the faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun. And I say, it's alright. Sun, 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 here it comes. Sun, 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 here it comes. Sun, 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 here it comes. Det är klockan 7:20 och som ni förhoppningsvis ser så har jag gjort VM också. Vi var ju ute på den här snorklingsturen som ni har sett och det var jätteroligt. Så att när vi kom tillbaka från den så hade jag fått ett mail från Splay att de ville att jag skulle skicka en högupplöst bild. Och jag har inga sådana för att jag fotar typ alltid med min telefon. Så att jag fick göra VM för att jag hade inte tänkt att jag skulle göra VM idag. Utan jag hade bara tänkt att jag skulle vara neutral. Men nu fick jag göra VM så att nu har jag äntligen fotat de här bilderna och ska nu sätta mig ner och redigera till dem lite, skicka iväg dem och sen så ska vi gå ut och äta. Little darling, I feel that ice is slowly melting. Little darling, it seems like years since it's been clear. God morgon allihopa. Idag är det lördagen den 22 och jag glömde avsluta min vlogg igår. Eller ja, det är denna vloggen, men jag glömde säga godnatt igår för att vi var ute och käkade och sen efter att vi hade varit ute och käkat så blev jag så jävla mätt. Så att när vi kom hem så däckade jag så att jag somnade typ vid 9:30 igår. Och nu är klockan snart 10:30 så att vi håller på och packa ihop våra grejer och sen ska vi checka ut från detta hotellet och sen går vår taxi till Palma klockan 11. Så att vi ska fortsätta och packa ihop våra stuff och sen så beger vi oss iväg på nya äventyr. Och ser det så kylig ut. Nu sitter vi i taxin. Han kör fort som fan. Riktigt fort. Jävlar, vilken mordarblick.
så jävla creepy. Sitter i taxi 9 och vet att vi åkte i kanske... Sluta. Länge kan vi ha en halvtimme typ. Det känns som att vi snart är framme. Alltså... Bussen tog typ 3 timmar. Det känns som att vi har kört en halvtimme 9 och vi snart är framme. Så att... Alltså vad gör du med ditt liv? Ja. Vi ses. Ska du göra ett försök med kameran, Alex? Jag kör bloggen. Nu är vi ute och åker bilen. Vi ska till Mallorca. Nej, vi är på Mallorca. Vi ska till Palma. Till vårt hotell. Vad heter vårt hotell? Trypp. Trypp. Sen ska vi ut och gå på stadion. Utforska. Det är roligt att folk har typ aldrig hört din vanliga röst. Att folk kommer typ tro att det är så här de pratar nu. Åh, oh, men det är så jag pratar. Åh. Oh. Oh. Så vad är det med det va? Har du några avslutande ord? Nu kan vi titta där. Där sitter du. Peace out, bitches. Here comes the sun and I say it's alright. Here comes the sun. Here comes the sun and I say it's alright. Ola. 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 Nu sitter vi på vårt hotellrum som vi precis har checkat in på och svettas som grisar. Vet inte om AC:n inte funkar eller vad det är, men de grisar svettas, men svettas så. Men vi väntar i alla fall på att någon ska komma och kika på AC:n för att jag dör här just nu. Så att nu sitter jag faktiskt och satt mig ner för att redigera. Som sagt, jag sitter för att redigera och ska redigera den första vloggen, men den har ni ju redan sett. Jag kommer länka alla tidigare vloggar här nere. Så jag sitter och ska börja redigera den nu. Och ja, det är väl vad som händer för tillfället. Jag tror vi kommer chilla lite på hotellrummet nu på dagen för att vi båda är fett brända. Och sen så går vi nu ut på stan ikväll för det är typ... För att det är Premier League på TV, menar jag. Fotboll alltså, för er som inte vet vad Premier League är. Så att det är svinvarmt, det är typ 33 grader ute, så jag tror inte att vi orkar gå på stan. Så att, nu ska jag redigera, Alex titta på Premier League och sen ska vi ut på stan. Hej! Idag utnämner jag mig själv, oss, vi utnämner oss, jag, mig själv, till världens sämsta vloggare. För att klockan är 9:30. Och jag har inte vloggat sen klockan 2. Shit face. Så dåligt. Så att, vad har hänt? Jag har redigerat... oj, somnade du din i? Nej, jag kliar. Jag har redigerat vlogg nummer 1. Som redan ligger uppe på kanalen. När den ligger uppe. Och sen så har vi varit ute på stan. Stan? Men vad händer? Du kittlar mig hit. Vi har varit ute på stan och kikat runt och nu har vi kommit tillbaka till hotellet och bytat om. Och nu ska vi gå ut och äta. Yay!